så roligt. Kolla Viggo. Åh, oh, titta. Ett läppstift. Åh, oh, så fin. Åh, oh, kolla. Ja, kolla. Åh, oh, hejsan. Åh, oh, så roligt. Han vill ha läppstift. Vad roligt. Vilken rolig vovve. Ja, då är det dags för önskelåtsdragningen. För vilken månad då? April 2020. Och där ligger katten. Och här är vovven. Åh, oh, gullikull. Här har vi lådan. Vi drar direkt igång med önskelåtsdragningen. Åh, då ska vi se. Då ska vi se. Oj, ska vi läsa? Ska vi läsa på lappen? Då ser vi. Svag! Svag står det på lappen. Åh, vad roligt! Svag, vilken bra låt. Vi skickar direkt över till, ingen mindre än, Svaga Jimmy. Han ska sjunga en fantastisk fin låt som heter Svag. Direkt över till Svaga Jimmy. Visa dem hur stark du är. Låt dem aldrig se dig fälla tårar. Det är så jag växte upp. Var bara en man och ta det. Allting är okej om någon frågar. Det är så det vart för mig. Jag kan lyfta flera tusen kilo. Och jag kan ta mig över hav och land. Kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svag. Våga släppa taget nu. Sluta vara rädd för att bli sårad. Det är så det måste vara. Det är väl bara så det är. Kan ändå inte fatta det. För jag kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svag. Aldrig vågar visa mig svag. Men med det blir det en annan sak. Med det finns inget annat val. Med dig så vill jag vara svag. Nu vill jag bara vara i samma rum som dig. Och jag vågar tappa andan. Och varje gång du ser på mig vill jag bara tiden stanna. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svag. Då är det så här att ibland så är musik ganska gammal. Ja, och ny. När jag var liten så var den här musiken helt ny. Och vet ni vad? Det finns några stycken elever på skolan som redan har sett den här videon. Men nu tar vi en titt på någon gammal, härlig, klassisk rackabajsar-musik. Ja, direkt över till rackabajsar-musiken. Hej då! Som inga byxor har han och med rumpan bar. Onkel Engel.
enkel, han är rik, han har en fabrik. Varje dag så glad han går dit och nya pengar får. En gång såg som Gränkel sticka en miljon i varje ficka. Varje ficka full, silvmynt och guld, lån och begränsning sker. Brallorna ramlar ner. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Vem kör varuhusets kiss? Jo, det gör en viss farbror, gamle Urban Propp, som har hängslen kring sin kropp. En gång hängde de utanför en, fastnade i gallerdörren. Och när lille Propp med hissen åkte upp, när fasan fullt man ser, brallorna ramlar ner. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Morbror Buttig var så tjock, sprängde jämt sin rock. Fet och stor och rund och röd, levde mest på vinerbröd. En gång tänkte nu denna var santa, farbror ta och börja banta. Och vad gubben svalt, alltihopa svalt, han bantar aldrig mer. Brallor ramlar ner. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Stackars styrman Karlsson hade otur, skulle gå på flottans fest igår. När han skulle snöra på sig skorna, måttade han fel med sina tå. Han satte foten i sin fåta och kunde inte komma loss. Han fot är storlek 48 och den var allt för stor förstås. Han putsa upp den med skokräm så att den glänste svart och fin. Och snart på balen sågs han dansa med sin sko utav porslin. Han hade foten i en påta, men så han svängde sina ben. Han hade foten i en påta, men så han svängde sina ben. Så bra att chefen för vår flotta utnämnde Karlsson till kapten. Nu är kapten Karlsson havens fasa, alla sjöpiraters stora skräck. Över vattnet hör man tydligt eko av hans steg när han går kring på däck. Han går med foten i en fotta, för han har aldrig kommit loss. Och såna sparkar han kan måta när han i drabbningarna slåss. En gång så föll han från skutan och tänkte, nu så vill jag gå. Hur ska jag komma till Sverige? Jag har ju inte någon båt. Men han hade foten i en potta. I denna seglade han hem och möttes av sin fru Charlotta, som också har sin fot i kläm. I en byrålåda i en chiffonier. Olé! Ja, visst var det roligt! Och det hände så mycket med de där gubbarna i filmen. Ja, det var väl jättekul. Men det var ju lite pinsamt på något ställe, eller hur? Jättepinsamt? Ja, så kan det vara. Ja, det spelar ingen roll. Säg inget till mamma och pappa. Nej, okej. Då ska vi se. Jaha, då är det så här. Nu ska tydligen, står det rätt, nu ska Viggo, han ska sjunga en sång. Han har redan sprungit iväg till filminspelningen. Då skickar vi direkt över ljud och bild till Viggo. Här kommer han, varsågod. Tvättar händer, tvål en del, barnen står på led. Bäter soppa med en sked. Nu
sjunger alla med. Kan ni jama som katten? Alla kan jama som katten. Den håller mig vaken om natten. Katten jamar på natten. Jag går på promenaden, tar ett varv runt staden. Koppel kan du glömma, det ligger där hemma. Jag sniffar på en stolpe, tuggar på en pinne. Katten sitter inne, letar i sitt minne. En anka med en vinge. En anka med två vingar. En anka med en fot. En anka med två fötter. En anka med en rumpa. En anka med en näbb. En anka med en vinge. En anka med två vingar. En anka med en fot. En anka med två fötter. En anka med en rumpa. En anka med en näbb. En anka med en vinge. En anka med två vingar. En anka med en fot. En anka med två fötter. En anka med en rumpa. En anka med en näbb. La la la. La la la. Vad sån trevlig bok. Oj, nu ringer telefonen. Men vem kan det vara? Oj, jag svarar. Okej, då ska vi se. Jaha, hallå? Jaha, ja. Där ser man. Nähä. Jaha. Oj, så det säger ni. Oj, jaha. Ja, men då får vi göra det. Ja, okej. Ja, tack så hemskt mycket då. Tack. Ja, då skickar vi. Då är det så här att vi har visst fått en hälsning ifrån en taxi med några tjejor som tvättar händerna. Det var inte dåligt. Så direkt över till taxin. Ja, jag vet inte vad det handlar om. Direkt över till taxin. Hej då så länge. Hej. Hej barnskolan. Det är Dolly Style här och vi
vill bara påminna er om att tvätta händerna ordentligt. Wash it good. Kom ihåg att ni är bäst. Bäst. Hoppas att vi kan ses när allt det här har lagt sig. Ja. Och ja, kom ihåg att ni äger. Ja. Ha det så bra. Vilken överraskning! Dolly Style! Det hade man inte anat. Undrar hur den taxin såg ut. Den kanske var rosa eller vit. En sån där lång limousin. Vem vet? Tänk att Dolly Style hälsade till oss. Och glöm inte det barn. Tvätta händerna. Så var det. Ja, då så mina vänner. Då tackar jag för idag. Det var jätteroligt att ha det här önskelåtsdragningen idag. April 2020. Vi ses i maj. Hej då!